Lite värdighet vill vi också ha. Och det heter inte hora, det heter prostituerad. Hej och hjärtligt välkomna till podcasten Dagens Människa. Tidningen Dagens podd där vi pratar med kända och intressanta svenskar om Gud och tro. Och idag är våran gäst Elise Lindqvist. En stor liten gäst får man lov att säga, eller hur? Ja men verkligen, ängeln på Malmskillnadsgatan har hon ju kallats. Hon var ju otroligt kort var hon, men... Ja, men hon har en fantastisk livsberättelse verkligen. Som verkligen startade med så osannolikt mycket övergrepp och elände i barndomen och sen till det hon gör idag med det fantastiska arbetet på Malmskillnadsgatan och liksom priser som hon har tagit emot i tv. Och... Ja men precis, hon har fått sådana här svenska hjältar, galanpriser och så liksom. Ja, men en fantastiskt inspirerande person. Mm. Och vi möter henne och försöker hålla lite avstånd för hon är lite äldre. Men hon är liksom en intagande person. Nu kör vi. Jag vet inte om vi borde sitta här med dig egentligen. Borde vi det? Ja, absolut. Är du inte rädd för att bli smittad? Nej, nej. Jag har gått på gatan nu ända sedan korran slog till här i Sverige. Korran? Precis. Underbart. Men man kan också säga så här att du har ju också två åldrar. Så i den ena åldern så är du i riskgrupp, men inte i den andra kanske. Ska du berätta om det här med att ha två åldrar? Det har inte jag tänkt på ens en gång. Men jag fyller snart 85 år. Och då när jag blev frälst den maj månad 94, då fick jag ett helt nytt liv. Så därför brukar jag säga att jag är inte snart 85, men jag är däremot 25 år. Ja. Jag känner mig som en tonåring. Jag är väldigt enormt nyfiken och mycket sprallig och har börjat upptäcka världen. Jag undrar, var du mindre sprallig innan det här hände dig liksom? Eller har spralligheten alltid funnits? Jag tror, jag vet inte, men eftersom jag har tagit ett tändvete från det jag är 5 år ända tills jag skulle bli i stort sett, vad blir jag då? 57 eller vad det var för någonting då, maj månad 94. Under den tiden vet inte jag om jag var så sprallig. Jag var ett tillbakadraget barn. Jag tyckte om att vara ute, men i och med det att jag blev behandlad illa redan när jag är 5 år. Och jag får vara med om det sexuella övergreppet som 5-åring. Och sedan blir såld till prostitution när jag är 16 år. Så menar jag, så jag har ingen svar på den bra frågan. Men sprallig tror jag inte jag varit. Det är nu som jag är det. Nu är jag så fruktansvärt nyfiken på livet. Så allting som jag säger, vad är det för någonting? Vad menas med det där? Och jag har åkt med många bilar. De har hämtat mig när jag varit ute och rest för föreläsningar. Vad väldigt vad du är nyfiken brukar de säga. För de har nästan inte svar på alla mina skyltar som jag åker förbi. Men du, alltså jag undrar så här. Under de här då 25 senaste åren där du har fått vara sprallig och nyfiken. Kan du säga något så här wow-grej? Alltså som är så coolt att du har fått upptäcka under de här åren. Eller se eller göra. Oj, det är så otroligt mycket att få upptäcka att jag har en kropp. Att jag faktiskt till och med har erkänt för mig själv att jag inte är ful, utan lite söt, brukar jag säga. Mm. Så lite söt tycker jag att jag är. Och sedan den där känslan i kroppen, där det bara sprudlar liksom så här. Jag är full av energi. Och då blir det ibland att jag vet inte vad jag ska göra av den. Och då är det klart, då är jag ute i trädgården eller också gör något annat. Eller också reser jag någonstans och jag älskar att resa. Och sen som jag också har upptäckt, det är människor som ler och nickar och hälsar och inte slår mig. Alltså bara de skillnaderna är så stora som det har varit under de här mina nya år. För de som lyssnar och så känner man känner ju till dig som ängeln på Malmskillnadsgatan. Hur började det arbetet?
Det började ju då att jag kom till Sankta Clara kyrka. Och det här är ju då 26 år blir det ju ändå, tror jag. Och då går jag in i Clara kyrka och det var precis som någon förde mig in i kyrkan. Och där träffade jag Karl-Erik Sahlberg som var präst då. Och han började prata med mig och bara det var en upplevelse. Och jag som hatade män, som kunde spotta på män. Det kommer en, som jag förstår, att han jobbar i kyrkan. Jag var inte alldeles bakom för det. Utan jag förstod att han var präst. Och han hälsade på mig. Att han kommer hälsa på mig. Bara det var stort. Och till slut så började vi samtala. Och så efter några dagar, eller veckor kanske till och med. Så frågade han mig, vill du hjälpa oss i kyrkan? Och det ville jag, så jag fick börja med. Och det är väldigt konstigt. Men en underbar upplevelse, det var, han sa, du ska få lära dig att bre en smörgås. Och det var så stort, så jag fick sitta och bre smörgåsar med hemlösa och de som var kriminella och de som eventuellt var prostituerade. Alltså det var olika människor och de var osams och de pratade olika språk och jag hängde inte alls med. Men vad roligt det var att bre en smörgås. Där började det. Och till slut så frågade Karl-Erik Sahlberg mig då. För han och du, vi hade ju kommit lite närmare varandra också då. Och så säger han till mig, skulle du vilja följa med mig och Inga upp på Malmskillnadsgatan? Jaha, vad är det för något? För jag hade ju ingen aning, för jag hade inte sålt på Malmskillnadsgatan. För jag har bott över många, utav stort sett hela Sverige, som flykting. Och då följer jag med Inga och Karl-Erik en tisdagkväll. Och när jag kommer upp på Malmskillnadsgatan, då ska du ha klart för dig att här var det precis som mitt hjärta skulle gå i 1000 bitar. Jag kände sån vånda, för här ser jag exakt precis samma rörelse, samma stil, samma där de böjer sig mot bilen. Ser samma ut att jag säljer mig. Och då sa jag till Karl-Erik Sahlberg, här vill jag vara. Det här är min plats. Mm. Och då säger Karl-Erik, ja, det visste jag, sa han. De senaste veckorna eller månaderna så har det ju varit otroligt mycket fokus kring sexhandeln och sådär. Och jag tror många svenskar har fått upp ögonen mer för hur det faktiskt fungerar. Hur har det förändrats arbetet på Malmskillnadsgatan under de åren som du har stått där och sett det med egna ögon? År 99 kom ju lagen att det är förbjudet att köpa sexuella tjänster. Ungefär samtidigt så kom Schengenavtalet. Schengenavtalet som gör att det är fri rörlighet inom hela EU. Här när vi då hade börjat att gå upp på Malmskillnadsgatan och den här lagen kom till, då var det precis ungefär ett halvår, så var det kemiskt rent. Det fanns inte en enda tjej, det fanns inga kunder som det heter. Aja, om ni säger torsk, då blir jag rasande. För det får ni inte säga, det heter kund. Varför det? Varför är det viktigt? Därför att flickorna vill... Titta inte så här på mig, du måste förklara. Ja, nu måste jag förklara. Därför att det är mina flickor som har sagt till mig, du får inte säga torsk. Nej. Torsk, det är en god fisk. Och varför ska vi känna oss som någon konstig, någon äcklig torsk eller någonting, vad tjejen sa till mig. Det heter, vad då frågar jag, vad heter det då? Kund, lite värdighet vill vi också ha. Och det heter inte hora. Det heter prostituerad. Då fick jag lära mig de två orden. Elise Lindqvist verkar ju vara expert på den här balansen. För det måste vara svårt, tänker jag, att både känna att man av hela sitt hjärta vill få bort de här tjejerna från gatan och samtidigt liksom måste visa dem respekt i där man är just då. Ja, men verkligen, och hon har ju verkligen en sån mångårig blick på det här. Vet ju verkligen hur det har förändrats arbetet på Malmskillnadsgatan på grund av den här nya sexköpslagen som kom för ett tag sedan. När lagen kom och det blev uppgjort så här att då blev det ju, förstår vi, det blev helt tomt med flickor och kunder. Mm.
Och sen säger jag till Karl-Erik Salberg, jag känner att det är på gång igen. Jag måste gå ut och se hur det verkar ute på gatan. För ingen kom ju. Då hade vi inte något att göra där uppe på Malmskillnadsgatan. Och då gick jag upp dagtid. Och då fick jag se några av mina tjejer. Och då skulle jag prata. Då var det stopp, stopp. Inte komma och prata, för då skulle de tjäna, då skulle de sälja sig på en lunchrast när mannen som jobbar någonstans i närheten av Malmskillnadsgatan, då har de rast och ska gå och äta, men istället för att äta så åker de till Malmskillnadsgatan och köper en tjej. Och då sa flickorna till mig, du får inte störa oss, vi kan bara vinka åt varandra. Och det började, sakta men säkert att gå igång då med försäljningen och med köpet. Igen liksom? Ja, då blev det alltså ingen större skillnad. Det vi märkte ungefär, jag kan säga ett halvår eller någonstans där, så märker vi att det är så mycket mer unga utländska flickor. Genom Schengenavtalet har hallikarna märkt det här. Halliken ser då till att komma med unga, fräscha, fina flickor upp till in i Sverige och upp till våran gata. Där såg vi skillnaden. Så det blev, sen blev det då, efter ett bra tag så blev det att det var övervägande utländska flickor och mindre svenska. Och så kommer nästa fråga kanske från dig Malin, men det är ju, ja men internet då? Ja visst, internet finns. Och då just ska ni veta en sak som man inte tänker på. Tjejen som, halliken äger en tjej. Och då blir det internet och ska hon då jobba kanske via internet. Tjejen går ner sig så pass mycket så hon får inte lika mycket kunder. Då måste hon alltså jobba via nätet och Malmskillnadsgatan för att få in alla de här pengarna som halliken säger att hon ska tjäna in. Så man måste göra både och liksom? Ja. Men du, det här är en sån här dum fråga men som jag funderar på. Hur, för du har ju kontakt med de här tjejerna nu också. Ja. Kan ni prata med varandra? För det här är ju många tjejer som inte kan svenska antar jag. Hur får ni liksom, hur funkar kontakten? Det är en bra fråga. Kontakten sker genom kroppsspråk. Det är genom att vi pekar och ritar i luften. Vi kan engelska. Och ofta är det någon i teamet som kan tyska, som kan franska och så vidare. Så att vi har alla år har jag inte behövt känna att man känner sig utanför. Därför att vi förstår varandra. Hur konstigt det än är så är vi. När man till exempel vi har ett djupare samtal, då är jag jätteglad att det finns någon som kan lite av det språket som den flickan kan. Det viktiga är att flickorna, vi kan få den här kontakten, närkontakten, få krama varandra. Och de får gråta och de får svära och de får skrika i våra famnar för de tycker det är ett helvete. De har aldrig drömt om att hamna på Malmskillnadsgatan. Speciellt att lyssna till Elise Lindqvist, att man, det är nästan som att höra Astrid Lindgren eller något sånt där, fast det är så mycket allvarliga ämnen, men hon kan verkligen fängsla med sin berättelse. Ja, men som du sa, blandning av Astrid Lindgren, Moder Teresa och sen också väldigt mycket humor. Ja, men verkligen. Men det är ju också bitar av hennes berättelse som är så tung, och även av det hon berättade för oss att jag inte riktigt pallade att ha med det faktiskt. Det var otroligt mörkt liksom, om hur hon liksom, gång på gång på gång utsatts för övergrepp under sin uppväxt liksom, av olika män runt omkring. Det var magistrar på skolan, grannar och olika farbröder och sådär. Och det var som att hon till slut sa, det var som att det stod i pannan, ta mig. Som att hon utstrålade någon form av sårbarhet.
Och samtidigt så känns det fantastiskt att höra en berätta om livsförändringen. Tillbaka till den här dagen 94, var det det? Ja. Ja. Vad var det som hände dig då egentligen? Tvärtkast från Malmskillnadsgatan till Mösseberg. Var det inte det? Vad sa du nu? Var det inte Mösseberg? Jo. Jo, tvärtkast. Ja, till gatan. Ja, ja, ja. Nu är jag med dig. Ja. Ja, det stämmer precis. Och då kommer jag dit av en läkarremiss heter jag, tack. Och jag är alltså då enormt nedgången. Och Mösseberg är ju en kristen kurort. Ja, ja, och den läkaren som har skrivit mig dit, det vet inte jag någonting om. Men hon måste ha förstått att jag då, som är så hatisk, som har skadat mig själv, försökt ta livet av mig. Jag har varit död 3 gånger, som man har förklarat. Och jag, om ni bara visste... Det är väldigt få gäster som har låtit det här passera mig. Jag har varit död 3 gånger, men det är som att man kan förvänta sig allting ur ditt liv, Elisa. Ja, det är ju så. Jag kommit till kurorten här. Mm. Och alltså gick och spotta på folk. Jag var alltså knasig i bollen. Jag var så nere med allt vad droger, brännvin, självförakt, skam, skuld. Allt det här fanns inom mig. Och jag har gått och skurit mig för att slippa känna plågan. Och ju mer jag åt piller, desto svårare blev ju plågorna såklart. Och här på kurorten med Sverige, här hade jag ju inte, det fanns ju inte piller att få. Jag fanns ingen narkotika. Men här blev det ett helvete för mig. Jag mådde tjuvtjockt. Och då hade den läkaren ringt då till två personer som de kände. Och frågade om ni kan komma och hjälpa oss på kurorten. För vi har en person här som vi får ha specialvak på. Då hade svak på mig. Mm. Och de hade hittat mig i en garderob. Mitt i natten när personalen kom för att se om jag låg i sängen. Och då blev det ju uppståndelse, för då var jag borta. Klockan var väl 1-2 på natten. Och jag kunde inte sova. Och så hade jag suttit och skrivit mitt avskedsbrev. Du hade tänkt ta livet av dig? Ja. Och då kommer jag, och så gick jag ut mitt i natten ut. Och så kom jag in i en garderob. Och där hittade personalen mig. Och sen då så när... Hon var ju väldigt skicklig den, för hon visste att skulle hon komma och ta tag i mig till exempel, då skulle jag bara dynga till henne, vet du. Jag skulle slå halvt ihjäl människan. Så ilsken och hatisk var jag. Mm. Och så sedan kom jag till bädden och så vidare. Och sen då så sitter jag går ner i den stora salongen och då sitter en pianist, och sen han hade jag varit värst emot. Han hade jag sparkat i arslet flera gånger. Han hade jag spottat på många gånger. Men han gjorde ingenting. Han bara, förlåt. Mm. Alltså, det var så stort för mig. Jag tänkte gå inte ta koll på den där gubben ungefär, tänkte jag. Och nu satt han och spelade piano? Ja, sitter han och spelar piano. Och här sker det stort under. Jag sitter långt borta ifrån de människor som sitter där. Och de ler och så sträcker de upp sin hand så här och sjunger. Lite lovsångshand liksom. Jajamensan. Ja. Och det var Jesus, och det var Jesus. Jag tänkte, Jesus, vad är det för en snubbe? Den snubben har jag ju aldrig hört talas om. Ja, och så kom direkt in i skallen på mig. Ja du Elise, nu har du verkligen hamnat på sinnessjukhuset. Ja just det, jag är sinnessjuk. Ja. Mm. Och sen då så har de förklarat för mig. Det här är sånt som de har förklarat, de som var på personalen. Och då hade jag rest mig upp och så hade jag gått fram till pianisten och sagt ord som jag aldrig hört talas om. Vill du be för mig? Hade aldrig hört talas om det. Inte hört talas om Jesus. Inte varit in. Kyrka har jag kanske varit i när det var begravning. Det minns inte jag. Men vill du be för mig? Pianisten, han reser sig upp. Han tar inte på mig. Han bara står och tittar på mig. Och pratar en massa. Jag tänkte, vad pratar han om för några konstiga ord? Jag fattar inte smack vad han sa. Han, klart han sa, god Jesus kom ibland.
och jag fattar ingenting. Där i det ögonblicket så är det precis som en ljus, en värme som kommer rakt in i skallen på mig, rakt ner i kroppen på mig. Där tog jag emot Jesus utan att fatta att det var han som kom till mig. Och då, jag kände, jag blev absolut inte rädd. Utan jag bara kände den här enorma värmen och kom. Och då vände jag mig, då hade jag, och han har skrivit i sin bok att han har aldrig sett en sån förvandling i ansiktet som denna lilla, hemska lilla igelkott som de kallar mig. Ja. Och då hade jag skrik, vad har du gjort med mig för någonting? Säger jag till honom då, pianisten. Vilket drama. Ja. På Mösseberg. Och ja, du vet, det var tyst. Alla folk sitter och tittar på mig nu. Mm. Vad har du gjort med mig för någonting? Och då säger han, nej men jag inte, vad är det som är? Ja men, jag har varit här hela tiden. Skriker jag åt honom. Då hade jag kutat upp och känt på möblerna och känt, klänt på blommorna. Nej men vad konstigt, har jag varit här hela tiden, men vad är det som har hänt? Det var som att du verkligen var en ny människa. Ja, där blev det. Maj månad 94, där blev jag den nya människan. Den här berättelsen är ju verkligen som det klassiska kristna vittnesbördet från mörker till ljus, som man inte alltid hör om så mycket längre. Man vill ju gärna problematisera och sådär, men även i Elises fall så var det inte en spikrak väg. Nej, hon berättar ju om hur hon fick kämpa med återfall och ja, hur det var en liksom knögglig väg tillbaka. Men samtidigt förstår man hur mycket de betydde, den här andlige pappan som hon kallar honom och hans fru. Det tog ett år. Mm-hmm. Och min familj då, de som var på Mösseberg, de blev ju min andliga familj. Så det får jag säga, att här fick jag en familj. Jag har varit utan, min pappa älskade jag, men hon togs ifrån honom när jag var 10 år. Och sen började helvetet då med det med incest och allt det. Men här har de, han, pianisten och hans fru, de blev min familj. Och har varit det ända tills nu. Så min ändlige pappa, han är 97 år idag. Vad heter han? Lars-Erik Jansson. Just det. Ja. Och han har fått stå ut med mycket och daga också. För att då följa tillbaka, då var jag tvungen att gå till systemet och köpa brännvin. Jag tyckte synd om mig själv. Och ändå så var jag, kände jag ju det här. Ja, att det var något, men han hörde ju på det. Elise, var har du varit någonstans? Du Elise, har du varit på systemet? Ja, men hur kan du höra det? Vet väl inte du att jag har varit på systemet? Ja, vilken kämpe. Han kämpade. Likadant dagar, han fick stå ut med mig. Men de har sagt det. Du är våran dotter. Det var en svår process liksom att bli den du är idag. Men... Ja. Har du sett några av de här tjejerna som du möter genomgå samma process som du har fått göra? Ja, det har jag fått se och det har jag fått varit med och hjälpa till nu. Mm. Har du kontakt med många som har fått ett bättre liv idag? Ja, det har jag. Inte alla, men jag har flera stycken. Och särskilt de som är en som... Hinner jag berätta, den är så rolig. Alltså en tjej då, hon kom när vi står där uppe och håller med fikat. Så är det speciellt en tjej, kommer gå, hon går snabbt förbi där vi står vid vårat bord. Och så står hon och tittar på oss. Och hon kom inte fram och ville ha fika. Och hon trodde nog att vi var från sociala. Hon ville inte blanda sig i dem. Hon såg andra tjejer kom fram och fick fika och sådär. Helt plötsligt en fredag, det dröjde länge, men en fredag då kommer hon fram till mig. Direkt bort till mig. Du, jag ska till tandläkaren och jag är livrädd och jag vill att du ska följa med mig. Oj. Och det var ord och inga visor. Mm. Och då sa jag, självklart följa med dig. Mm. Men, sa hon till mig, på ett villkor, att du ska sitta vid mina fötter och massera dem. Och då sa jag till henne, ja men det ska vi göra.
Och, men jag får prata med tandläkaren också att han godkänner det där. Ja, och vi bestämde datum, allting var klart och kommer till tandläkaren. Och så säger jag till tandläkaren till mig så här. Nej, jag säger till tandläkaren, jag måste sitta vid hennes fötter och massera dem. För jag ska samtidigt be. Och så tandläkaren då? Jaha, så tandläkaren. Ja, men okej då. Och då gjorde vi det. Då sitter jag vid hennes fötter och så börjar han då, hon som är tandläkarskräck, så sitter jag och masserar och så ber jag samtidigt för den här lilla älskade flickan. Mm. Och ser hon bara somnade. Tandläkaren har bara borrat i tänderna och så tittar på och peka på mig och peka på henne. Han är förskräckt alltså. Han ligger hon och sover. Och han var helt... Han blev så ställd. Det var ett sånt här underbart möte. Hon och jag. Hon flyttade tillbaka till sitt hemland. Så då ville hon att jag skulle följa med. Du morsan, jag fixar allt. Du ska med mig. Mm-hmm. Så du följde med? Och jag var tvungen och hon gick till sociala och sociala betalade min biljett. Oj. Ja, det var inte dåligt. Och då följde jag med henne då och vi var på bank och så vidare. Men hon hade en egen lägenhet och allting var ordnat. Och så har hon fått en son som jag är gudmor till. Och vi har kontakt med varandra. Inte varje vecka, men vi har kontakt med varandra. Väldigt ofta. Och det går jättebra. Pojken går i skolan. Han är duktig i språk. Så att det är sånt där som är så roligt. Vad betyder de här liksom berättelserna där det faktiskt går bra för dig? Vad betyder det? Det betyder ju väldigt mycket därför att det blir en bekräftelse på att det man har gjort under, det tar mellan 1-3 år innan man har rott i landet. Då är det ett betyg på att man har rott i land. Man har fått räddat en flicka. För att det är ingenting som är härligt. Utan man förbannar det. Och jag får vara med och se hur flickorna har blivit mycket svårt misshandlade. 2 stycken har dött i min famn när jag har stått och hållit om dem. Och teamen ringer efter polis och ambulans. Det måste ibland kännas övermäktigt. Man läser liksom om sexhandel och människohandel, att det omsätter så otroligt många miljarder och otrolig makt de här som jobbar med det här har. Och ni kommer med ett bord där och tänder ett ljus. Men hur får du liksom kraft att orka fortsätta? Jag tror på det att jag själv har blivit såld. Jag förstår flickornas smärta på ett annat sätt än om du kommer från ett välbärgat hem och aldrig varit med och aldrig fått en smäll på käften. Jag har fått känna på hur det var att bli utstött, att bli utkastad, att bara få känna att när jag inte dög som prostituerad, bli utslängd och bli hemlös. Så jag har fått leva alla de här liverna. Jag tror det är det som ger mig kraft. Jag vet att det finns ett hopp. Alla flickorna vet om vad jag har varit med om. För det går runt. Det går sådär. Men då kommer en ny tjej till exempel. Då har flickorna förklarat för då henne att morsan, hon har varit där själv. Hon har varit såld, hon har varit med om det. Hon har varit hört på dö 3 gånger och så vidare. Det sprider sig. Och då säger, då har jag varit med om det var rätt rolig grej. Då hade den tjejen, nej. Morsan, den lilla... Hon kan väl inte ha varit med om allt det där, jo. Och hon ser så himla glad ut. Nej. Då kommer det någon ut och säger, morsan, kom nu. Nu ska du berätta för henne. Du, det fanns ju en tid när du gick runt och sparka på varenda man som du kom åt och spotta. Och sen tänker jag, ja, jag tänker på Paolo Roberto. Ja, fy Fabian. Vad känner du för männen som köper sex? Jag känner avsmak. Alltså det är brist på människokännedom. Alltså Paolo, det var så äckligt. Jag hade aldrig kunnat drömma om att han skulle göra, vara inne i tv så mycket som han var. Och att han hade restaurang och så vidare. Och jag tackar Gud för att de har stoppat allt det. Mm. Att han blev av med allting. Mm. Nej, ja, man ska förlåta, ja visst, man får inte komma i min närhet. Mm. Jag skulle inte vilja ta på han ens, för så smutsig tycker jag han är. Mm. Och Jesus brukar trösta med mig. Jesus blev också arg. Mm.
Och jag har rätt att bli arg när jag hör sådana här oförrätter, när de plågar mina flickor. Den här händelsen har ju verkligen gjort att man pratar om det mycket mer de här senaste månaderna. Vad tycker du, vad kan man göra? Alltså vanliga svenskar som kanske inte kommer i kontakt med den här världen på samma sätt. Hur kan man... Jag brukar ibland säga så här, var finns de normala männen? Det är tyst. Man hör inte, jag hör så lite av att det blir mansuppror emot att män kan gå och köpa flickor på det här viset. Bra fråga tycker jag av dig, Daniel. Vad kan vi vanliga göra? Men också en liten uppmaning till de vanliga killarna. Ja men verkligen, ja, men det ligger ju mycket i det att det är ofta kvinnor som driver de här frågorna, så det är väl upp till oss killar att agera också i den här frågan. Men du, det var ju alltså en radikal omvändelse för att använda ett gammaldags uttryck där på Mösseberg. Men då kommer vår standardfråga. Hur har du det med Gud idag? Mycket bra. Jag älskar att få snacka med han och brottas med han och vara arg på han och alla de här känslorna, vet du. Och så sedan så kan man ta fram Bibeln och läsa. Det gör jag inte varenda då. Jag läser Bibeln. Men jag läser Bibeln. Den stärker mig väldigt mycket. Så jag älskar att få gå tillsammans med Jesus. Men har du några favoritställen i Bibeln nu som har kommit att betyda något extra för dig? Ja, det är Saltaren 139 och Saltaren 23. Och så Lars-Erik, då, min andlige pappa, han sa till mig där i början. Då sa han, eftersom jag är nyfiken också på allting, då sa han, du Elise, du ska läsa i Nya Testamentet, du vet, bak i Bibeln, bak där börjar Nya Testamentet. Vänta med att börja med Gamla Testamentet, sa han till mig. Men jag var ju så nyfiken. Så jag tänkte, när jag kommer hem, då ska jag börja läsa Gamla Testamentet. Sen var det första jag gjorde. Och du, vad spännande det var. Mm. Så jag har ju plöjt det. Du vet hur skapelsen kom till och du vet det. Men sen fattar inte jag att det ska vara klor åt det hållet och blod där och huvudet där. Och det är mycket som är lurigt, det måste man säga. Då var jag tvungen att ringa och fråga. Ja, men sånt där får vi nog lägga åt sidan. Ja. Du är ju ganska gammal. Alltså även om du inte själv vet det så är du ganska gammal. Ja, de säger det. Ja. Tänker du något på döden? Ja, det blev jag varse för att jag kom hem nu i torsdags. Då hade jag varit på min systers begravning. Mm. Och här fick jag lära mig. Min syster och jag, vi bor långt ifrån varann. Men ändå, hon var ju jämt sjuk. Men ändå när man får beskedet att hon har dött. Det var precis som en käkasmäll. Mm. Alltså, vadå? Hon ska ju vara sjuk. Inte ska hon vara död. Men det var en begravning som var otroligt fin. Och då började jag tänka. Så där blev jag varse att jag var 85 snart. Mm. Hur länge till kommer du att finnas på Malmskillnadsgatan på fredagarna? Ja, det är också en rolig grej. För att jag tror att jag kommer vara minst 90. Och jag tror jag kommer gå med mina ben. Sen 9500 kanske jag kommer upp med en rullator. Men jag kommer att gå. Och det sa jag när jag var i Bryssel, när på EU-parlamentet, när jag bad dem att de skulle instifta att det var förbjudet att köpa sex. Att förbjuda all sexhandel inom hela EU. Men jag fick inga applåder då. Det måste jag ju säga. De tyckte inte alls det var roligt. Men jag tyckte det var jättebra, för det finns inskrivet i EU. Jag vill att sexhandeln ska upphöra, förbjudas inom hela EU. Det är, vad är det, 27 länder eller vad det är för någonting. Men vad frågar du? Hur länge till kommer ja, du? Och då, jag vet inte, men jag brukar inte säga 104 år när jag dör. Och då har jag mycket att ge. Du, vi brukar alltid avsluta med att våran gäst får önska en kristen sång. Vad ska vi sjunga för dig? Eller med dig? Ja, det är jättefina. Den här som Björn Schiff sätter, Håll mitt hjärta rent.
Håll mitt hjärta. Och sen tycker jag ju om Daring med blommor, rosor på... Väldigt väntad liksom kristen sång eller psalm. är det väldigt oväntat? Jag tycker vi sjunger Bädd av rosor med Daring. Vad säger du? Kan du? En säng av rosor, ja, en säng av rosor. Ja, kan du texten? Ja, jag tror det. Jag vill göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska göra en säng av rosor till dig.